Kolla. Ja, jag vill ha en cheese. Ja. Med 9 extra köttbitar och 9 extra ostbitar. I cheesen? Ja, precis. Yo, what up? Och välkommen till en ny challenge. Idag ska vi äta superduper cheesen som Let's Feast gjorde. Och min hamburgare ser inte alls lika trevlig ut som deras. Den har liksom glidit isär. Och så har vi lite pommes här med, för jag kommer att vara hungrig efter det. Men vi öppnar denna, för jag vill gärna äta den innan den blir äckligt och kall. Och nej, alltså den ser ju helt deformerad ut, som ni ser. Vad är det här för något? Det här är ingen superduper cheese. Det är duper, superduper någonting annat. Vad är det här? Vi får fixa till den lite. Släpp förpackning. Här är den. Superduper cheesen. Så jag tycker vi bara sätter igång och käkar denna. Medan Evelina sitter där borta och käkar sin hamburgare. Och det är bara en cheese. Var det gott? Mm. Gött. Nej, nu kör vi igång. Kommentera ifall ni tror jag kommer äta upp den eller inte. Ge videon en fet like. Och så kör vi bara. Bon appetit! Åh, för fan vad gott! Det är jävligt svårt att äta. Jag hade inte kunnat käka den. Jag hade brutit min käke. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Everything I do, I'm just... Sådär, ja. Jag var inte så jävla svår att ta ner. Men jag är riktigt mätt nu. Säger jag äter pommes. Som är kalla. Men i alla fall, det var den videon. Nu ska jag njuta av mina pommes, som fortfarande är 80%. Åh, oh, herregud, den var god och fult. Pommesen är 20% varma, så jag ska njuta lite av dem nu. Oh, och sen ska jag smälta min mat. För att jag åt ungefär min hamburgare. Ungefär likadant som du åt din. Mm. Det var en cheese. Ja. Men jag bara jobbar till dagen. Men i alla fall, glöm inte bort att gilla klippet och kommentera, för det här, fan vad gott det här var. Det är inte helt slut. Nu är det slut. Men ni får det bäst, så ses vi i nästa video. Peace out!